Lördag, det är lördag den 20 april. Året är 2019. Dagaren här. Det här är Huddinge, Högmoda ringväg hos brorsan Dragan. Det är lördag eftermiddag, klockan är 17. Det har varit väldigt trevlig dag idag med temperatur mellan 15 och 18 grader. Här är verandan till huset. Vi ska alldeles strax äta middag, men att sitta utomhus, det är nog lite för kallt. Där kommer Dragan. Och där kommer Ida cyklande, kan vi se, kan vi fånga upp henne, där har vi henne. Där. Vad lustigt, Dragan. Att Ida kommer cykla upp i sina filmer. Vad är det du ska göra, kan du berätta? Den här parasollen ska upp så småningom, har du tänkt, eller hur? Ja. Markis, det är morsans rullator där. På tisdag ska det komma en lastbil eventuellt, och så ska vi flytta den blåa friggeboden till den här grunden här. Och då ska jag köra in en lastbil här med lyftkran. Så då måste han ha någonting, att han vågar inte åka på den här marken, för att han kan sjunka ner för mycket. Då ska han köra på de här plankorna. Där är elskåpet jag håller på att mäcka just nu med. Titta, där har vi en duva. Och där har vi den här fågeln som sjunger så vackert. Alltså, det är värsta konserten här på ibland på eftermiddagarna här. Så nära skogen. Så mycket träd. Här blir friggeboden som ska flyttas. Med lyftkran, och på dess plats ska det sättas in en lite större friggebod som är 50 kvadratmeter som vi avser att hyra ut. Här är gräsmattan. Den nya gräsmattan. Vi har höjt markytan med ungefär 30-40 cm så det sluttrar hitåt. Här bakom den här trikion ligger vattenpump. Ja, om en månad blir det nog en jättefin gräsmatta här. Så det här är lite privat här. Här kan man liksom... På det här precis framför huset här, friggeboden, så ska det bli de här stenplattorna. Så det blir ett perfekt ställe för den som vill softa. Bortom skogen har vi Ågestavägen. Det är folk som börnar helt enkelt. Här har Dragan planterat vindrankor. Vi ska prova med att se om vindruvor kan ta sig här. Till höger har vi trädgårdslandet. Ida kom hem precis, ja. Ja. Då får jag säga klart slut, inspelat lördagen den 20 april 2019 i året. Där flög duvan och bytte till ett annat träd. Där framför har vi Piratpartiets lilla valbode. Den ska in till Sergels torg här 1 maj till EU-valet. Den står här tillfället hos mig. Miltons väg står på vägklubben 20-14. Där är Ida som står i öppningen.
Ja, får bli klart ut för denna gång.